Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nika Gryam. Jag ska lösa olikheter från grafer. Om du vill hänga med så börjar du med i sidan 58 i boken Matematiken 3b. Okej, okay. jag har ju gått igenom innan hur beteckningen ser ut. Men nu ska vi titta på koordinataxlarna, inte bara tallinjen i x då. Nu ska vi titta istället på X och Y. Okay. Till exempel den här som finns i din bok, så är grafen visar hur temperaturen T varierar med tiden X. Eh, eller ja, X är det ju. Det står här i tiden H och grader T. Okay. Nu ska vi lösa olikheten T är mindre än 0, det betyder är negativ. Så om vi ser att det det här från den punkten ända till den timmen eller den timmen till ända till den timmen då är det minusgrader Alltså temperaturen är minusgrader, det betyder att vi har är större än 2 men mindre än 5, alltså andra timmen till femte timmen. Okay? Och sen b också. Och sen B. Så vi ska lösa när t är större än noll istället. Så om du tittar på grafen igen. Vi ska bara sudda bort den här så att det blir inte... och sen titta, visar jag den här. Här. Eh, där är det positiv och det här också, vi kan anta att den fortsätter att bli positiv. Så. Det betyder att jag har X är mindre än... Ähm, nej, det är större jag har gjort nu. X är mindre än 2, andra timmen, eller X är större än 5. Så det finns två möjligheter då. där inte bara, bara kontinuitet som vi har här. Okay. Vi ska titta på en till. Eh. Exempel på, som finns i din bok. Där. Vi ska använda graferna av B när vi läser några olikheter. olikheten A är större än B. Så A är större än B, det betyder att om jag skulle visa med, eller överstreckningspenna, den vi pratar om, den. det här är jag. Den röda linjen är jag. Och den är större när det är... Den är större när det är X är. större, äh, större än 4, men mindre än 9. Och sen finns det också exempel där, olikheten A med mindre än B istället. Vi skulle sätta bort den så att vi blir... Och sen highlightar jag igen vad vi pratar om. Vi pratar om den här, A är mindre, så den svarta linjen är ju B. Så A är mindre där och A är mindre där, därför att det är ju under den. Okay inte ovanpå den som det här DA-frågan. Det Så vi kan ha X är eh, mindre än 4 eller X är större än 9. Okay? Det finns två möjligheter. Vi ska titta på den här eh, funktionen i lika med 4, X minus X upphöjt till 2 Vi skulle lösa den här med grafen då. Jag har gjort grafen här. När x är mindre än 4x minus x upp 2 är mindre än 3. Så vi ska titta i. Det här är ju i. Och det här är ju x. Så vi ska när det är i är 3. Så där pratar vi om. om mindre, då pratar vi om. Då pratar vi om, om um den här och den där. Okay. So, då har vi XR, Nej, det har jag inte ändrat. XR mindre än ett, därför det är ett där. Eller X är större än 3 kan man se. Man kan lösa det här naturligtvis med med, med pik-formel, med algebraisk genom att använda pik-formel. Om du tittar på så här då, så har vi tänkt på den här först som är äh, lika med 3 så har vi 4x minus x 7 3 är 3. Vi tänker så än så länge. Och Sen går vi tillbaka. Sen. Eh, och sen såg du x uppe till 2, inte 3. Så har vi negativ x uppe uh, till 2 plus uh, 4x minus 3 är 0. Så har vi eh, om vi multiplicerar alla med negativ så har vi x upphöjt till 2 minus 4x plus 3 eller med 0. Så ser jag redan nu att jag har, ja ah, vi har gjort ju här faktorisering. Vi har ju x, x där och 3 så minus 3 minus 1 så har vi x eller med 3 och x eller med eh, 1. Så ser du eh, genom grafen då att vi fick också de här 1 och 3. Men eh, lika med vi pratade om så vi vet att det är inte lika med men det här är mindre. Men det här är större. Okay. Men här är det vi pratar om större eller lika med 3. Så det betyder att vi pratar om vi pratar istället om den här. Den. Vi pratar om. Okay. Då är det, då pratar vi om X är större eller lika med 1 men mindre eller lika med 3. Okay. Vi pratar om hela den här då. Okay. Och sen kan vi också prata om varför, varför det finns streck under, därför att det ingår ju, ingår trean enligt det här kravet. där. Okay. Här är ju också vad vi har, jag har ju ritat i är lika med x då. då när är 4x minus x och är större än x? the protarbeom dan hardelen. Protarbeom dan hardelen. Dan dan ester ya, and then ja, reda dan uvan po reda. So, bablia do, harvi x r ester en nol men mindre n bablia da ter da So, jag har gjort så sakta så sakta så Eh, olikheter är inte lättaste för eleverna har jag märkt. Så det bästa är att prova och lösa de uppgifterna som finns i boken. Och sen vi ses på nästa genomgång. Ha det så bra. Hejdå.